Jag heter Therese och idag är det alldeles för många personer med kognitiv sjukdom som inte får den smärtskattning och smärtbehandling de behöver. Det måste och kan vi tillsammans ändra på. För att se och förstå om en person med kognitiv sjukdom har ont så behöver vi veta några saker om hjärnan. Hjärnan består av lite olika delar och jag kommer att illustrera dem med hjälp av min hand. Så om du vill så får du jättegärna ta upp din hand. I en grov och väldigt förenklad indelning så består hjärnan av tre delar. Handleden representerar ryggmärgen som går upp i handflatan där vi har hjärnstammen. Hjärnstammen arbetar tillsammans med limbiska systemet som ligger här i de centrala delarna av hjärnan. Här har vi amygdala och hippocampus. Fingrarna som vi nu viker över de centrala delarna, här har vi kortex, eller hjärnbarken. Den väckade delen som du ser när du tittar på en hjärna, som också kallas den grå substansen. Nu kan du lägga ner din hand, men jag kommer använda min för att i fortsättningen illustrera hjärnan. Hjärnstammen och ryggmärgen. Det är den delen av hjärnan som utvecklades allra allra först. Det här är en väldigt basal hjärna. Här styrs våra allra mest grundläggande regleringar som andning, puls, blodtryck. Allt det här som bara händer i vår kropp men som vi inte bestämmer över. I limbiska systemet, i de centrala delarna, här finns amygdala och här har vi alla våra känslor när vi blir arga, rädda, glada. Här styrs också det som vi kallar för frys, fly eller fäkta. Fight or flight på engelska kanske ni känner igen. Det är reaktioner på saker som är skrämmande runt omkring oss. Och de styrs också härifrån. Här har vi också hippocampus som är väldigt viktigt för vårt minne. I cortex Alltså hjärnbarken. Här har vi hjärnans alla högre förmågor. Alltså vår kognition. Här har vi vår sociala förmåga, vår orienteringsförmåga och vår uppmärksamhet. Man kan förenklat säga att cortex gör kartor över våra sinnesintryck som syn, och hörsel, känsel för att nästa gång vi möter på liknande intryck så ska vi veta vilken väg vi ska gå. I frontala cortex, i den främre delen av hjärnan. Det är den delen av hjärnan som utvecklas allra sist hos oss människor. Inte färdig förrän i 25 30 års åldern. Här har vi förmågan till mer komplexa beslut. Och här har vi också förmågan att kunna sätta sig in i en annan persons situation och perspektiv. Frontala cortex, här kan vi komma ihåg bakåt och koppla ihop det med vilka konsekvenser ett beslut kan få framåt. Det hjälper mig att ta beslut som kanske inte gynnar mig just nu men som kommer gynna mig i framtiden. Den här delen reglerar och har också en förmåga att dämpa det limbiska systemet, alltså våra känslor. Det gör att vi kan behärska oss och avgöra hur vi ska bete oss i olika situationer. Låt oss säga att du blir fruktansvärt arg på någon och egentligen vill slå den personen. Men du gör inte det. Och varför gör du inte det? Jo, för att din frontala cortex reglerar känslan och berättar för dig vilka dåliga konsekvenser det kommer få för dig.